Då var vi framme vid ärende 15 och det är också svar på en motion från Emil Broberg, Vänsterpartiet med flera. Ta fram ett jämlikhetsbokslut och regionstyrelsen tillstyrker regionfullmäktige besluta att bifalla motionen. Och jag lämnar ordet fritt och först ut är en av motionärerna, Jessica Holmqvist, Vänsterpartiet. Varsågod Jessica. Tack så mycket. Ja, vi har alltså motionerat om att ta fram ett jämlikhetsbokslut. Vi har gjort det på grund att vi ser att ojämlikheten är påfallande stor i vården och att ojämlikhet dödar. Att människor dör i onödan på grund av ojämlikhet. Vi tycker det är väldigt roligt, väldigt trevligt att den här motionen bifalls. Vi är väldigt glada för att man har valt att gå Vänsterpartiet till mötes i den här frågan. Och vi ser väldigt mycket fram emot att det här blir verklighet. Det finns en del formuleringar i brödtexten till det här motionssvaret som kan tolkas som att det här blir väldigt, väldigt svårt. Men vi hoppas på att man ändå kommer att jobba på och se till att det här blir verklighet så att vi tillsammans kan arbeta mot ojämlikheten och för alla östgötars lika rätt till god hälsa. Tack så mycket. Jag vill också yrka bifall. Och då går vi vidare på talarlistan och Kajsa Karro, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket för det. Att åka spårvagn genom Göteborg, det är lite som att göra en resa genom tiden. Eller i alla fall i levnadsår. I en och samma stad så skiljer sig levnadsåren i medellivslängd i och med en spårvagnslinje. Mellan Bergsjön och Askim skiljer det 9 levnadsår. Det är en liknelse som många av oss har hört förut. Men det är en liknelse som jag tror med säkerhet kan applicera även på våra östgötska kommuner. Vi lever i ett samhälle där ojämlikhet fortfarande råder. Ett samhälle där det skiljer 5 år i medellivslängd mellan någon som är högutbildad och någon som är lågutbildad. Och det här är också en siffra som nästan har ökat med 1 år sedan sekelskiftet. Och framför allt har den här skillnaden också ökat bland kvinnor. Om man också tittar på de öppna jämförelser kring folkhälsa som finns så ser man också att människor med högre utbildning skattar sin hälsa bättre än människor med endast gymnasieutbildning. Och de som skattar sin hälsa allra sämst är de med endast en förgymnasial utbildning. Ojämlikheten i samhället speglas också i vården. Och det är när de här omotiverade skillnaderna uppstår som inte kan förklaras av det medicinska som sjukvården blir ojämlik. Och det här är oacceptabelt och därför måste vi verkligen utveckla verktyg för att mäta och motverka den ojämlika vården. Det som Vänsterpartiet i sin motion föreslår, nämligen att vi ska ta fram ett jämlikhetsbokslut, tycker vi i Koalition för Östergötland är en väldigt tilltalande metod. Därför kommer nu ett utvecklingsarbete att påbörjas med detta utifrån motionens intentioner. Så jag yrkar också bifall till motionen och regionstyrelsens förslag. Ja, och med det var det tom på talarlistan. Och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Och då föreligger det bara ett förslag till beslut och det är regionstyrelsens beslut. Och där är yrkat bifall av Jessica Holmqvist, Vänsterpartiet och Kajsa Karro, Socialdemokraterna. Och jag frågar regionfullmäktige om vi är redo att gå till beslut. Kan då regionfullmäktige besluta i enlighet med regionstyrelsens förslag?